smack in i en gran. Aj, jag krossar mitt käraste organ. På sjukan säger doktorn, penisfraktur, det blir gips och en ordentlig kur. På kvällen sa det ski med fet surmin. Kan bara dricka läsk, för jag går på penicillin. Borde tänkt mig för innan jag testar pisten. Så jag sluppit blivit retad av liftmaskinisten. Ett bakslag för tjejernas favorit. Jag kommer nästa år som skider lite ens elit. Markoolio har funderat, han har tänkt efter. Det gör ont att spela alla på skitsemester. Tjena, men vad i helvete. Hur är läget? Jaha. Har du sökt hit? Ja visst vet du. Va? Ja. Jag är en hobbykock hemma. Jag har två barn. Så att jag lagar mycket mat hemma. Är det kalla kock eller? Nej, makarasoppa. Makarasoppa. Det är kanon. Och sen har du då tänkt att jag ska låta det finska möta det indiska. Så att jag har gjort lite vitlöksbröd här med smör, vitlök och curry. Buljongen då? Buljongen. Har du kokat den själv? Inte ljuga nu, nej. Nu såg jag på det med en gång. Jag vet inte om jag kokar egen buljong. Vet du inte det? Nej. Och det borde du veta i den här tävlingen. Jag måste ändå liksom bara få ställa en sista fråga. Ja. Det finns ett seriöst intresse av att ta sig vidare i tävlingen och satsa helhjärtat på det som väntar i så fall. Absolut. Är du nervös? Jag är livrädd. Mm. Tack snälla. Var det gott? Ja, absolut. Vad som händer? Jag ska tala om för dig vad som händer. Din fjolla. Saker och ting kommer börja röra sig. Hej, vad snackar du om din tönt? Tönt? Okej. Vi ska visa mina brudar vem som är vägens konung. Du och jag, vi ska resa. Okej, fett finnen. Alltså det är bara fjolle som håller på med det. Särskilt de som är med i det där landslaget. Oj, det där låter nästan som en utmaning. Ja, det kan du haja att det är. Alltså, jag skulle kunna sopa matta med hela gänget. Och särskilt med de där fördättingarna. Martin Kanin och Thomas Ravioli. Ravelli. Whatever, Arne. Nu, Martin, vad är det han säger? Han är inte riktigt klok, den jäveln alltså. Helt dum i huvudet, ju. Thomas, vi måste hitta på någonting. Ja, ta ingen taxi. För nu ska nu fick jag sån jävla bastning så att jag visste inte vad jag skulle ta mig till det då. Jag började koka lite. Ja, vad fan, okej. Två djurgransfötter fick jag skit för också. Ja, det kanske är en extra djurgransfot där inne. Då står den i boden. Vad fan ska jag kasta den för? Hur ringer jag? Ska jag bort den till morsan? Ja, hon har redan den.